Okej, då var man här igen. Beach 2016. Nej men hejsan. Det här ser inte så tung ut. Åh jävlar. Man får ju värma upp lite. Det här blir bra. Shit, hon såg att jag kollade. Hon kanske gillar vad hon ser. Det är klart hon gör. Mr. Universum här ju. Hon tror säkert att jag står och stirrar på henne. Hon vill bara komma hit och träna i fred. Nej, då ska det vara en jävla snubbe som står och kollar in henne. Hon har ju säkert blivit sexualiserad ända sedan hon var ett litet barn och modemagasiner och shampoo-reklamer. Hon kan ju säkert inte gå utanför dörren utan att bli dömd för sitt utseende. Fan, man borde be om ursäkt för hela jävla samhället. Fast jag har inte gjort något fel. Fan, jag överreagerar. Så, var lite cool bara. Men sluta kolla på henne då. Hon tror ju att det är någon jävla våldtäktsman. Jaha. Nu måste man sluta gå till det här gymmet också. Åh, vad irriterande att glömma mobilen. Han kanske vet när bussarna går. Åh, shit, hon kommer hit. Okay. Titta inte på henne. Titta inte på henne. Titta inte på henne. Ursäkta. Ja, alltså hej, förlåt, det var inte meningen att stirra in. Nej, eller jag stirrade inte, jag kollade bara. Och jag förstår om du tycker det är jobbigt för att du var sexig när du var liten. Va? Nej, vad fan, jag menar jag är inte någon pedofil. Jag menar bara att jag förstår om du tycker det är jobbigt att gå hemifrån för att du är ful och sånt. Nej, vad fan, du är ju jättesnygg. Du är skitsnygg, du ser bra ut. Eller du behöver ingen bekräftelse från mig, det vet jag att du inte behöver. Men jag menar bara att jag förstår om du känner dig äcklig när du ska duscha med shampoo och sånt. Jag tänker inte våldta dig. Jaha, nu måste man sluta gå till det här gymmet också. Fan alltså. Hej! Hej! Om ni gillar det ni sett så kan ni gilla och prenumerera. Kom gärna med en kommentar där nere om ni vill säga något snällt, kanske. Typ om våra effekter. Mm. Nej. Jag suger i alla fall.